Ja, nu kan du være glad som har fått en så fin, ekte Mikael Erik. Tokker har vi gjort her så mye minst. Hela sitt sjuåriga liv och han känner sina ställen. Vattenpårlet påminner honom om vårbäcken i Raksta invid farbror konstnären Fritz Lindströms hus. Han är 80 år äldre än Leif och berättar gärna hur det kom sig att han och andra konstnärer flyttade hit och slog rot. Det började vid sekelskiftet med att Christian Eriksson erbjöd makarna Fiesta som längtade ut i landet från Stockholm att bo i sin ateljé i Taserud. Det blev skridskoåkning och vintertavlor och eget hem vid Sjön Racken och efter kom bland andra Björn Ahlgrensson och Bror Lind. Fritz Lindström själv är mest känd som framstående porträttmålare, men han har även målat karaktäristiska porträtt av sitt värmländska landskap i flammande höstar och klara vårar. Leif minns också hur isgäddorna sprattlade i ryssjorna. Och vilket liv det blev på båtklubbarnas uppläggningsplatser när Kyrkviken till sist rensade. Då frodades uppfinningsrikedomen och arbetsglädjen till doften av målarfärg och termoskaffe. Och det var ett ställe där Leif och hans kompis trivdes. De hälsade på gamla vänner och inspekterade nya arbetsmetoder. Och de var alltid med när någonting särskilt hände. Till exempel när en båt skulle sjösättas. Och det väntade sig alltid att den gamla hamnkranen skulle släppa in en segelbåt med ett häftigt plask. Men ack nej. Så ligger det då där, motorbåtarna, i den skyddade Tivoliviken och lockar till upptäcktsfärder kring Glafsfjordens uddar och vikar, till fisketurer och söndagsutflykter. Men denna sjö 30 mil in i landet har genom Säffle kanal förbindelse med Vänern och därmed Göteborg och havet. Därför har hamnen alltid betytt mycket för Arvika, även sedan järnväg och landsväg kom till. Numera är det främst brännolja och trävaror som föranleder fraktbåtar av olika typer att gästa Arvika hamn. Och det är nära 30 år sedan trafiken upphörde med de sista vita passagerarångarna Glafsfjorden och Nordstjärnan som band ihop alla bryggorna ut efter det 9-mila sjöstråket ner till Säffle. Båtsklubbens tillhåll blås ut med hamn och dansbana och en paviljong från utställningen 1911 som klubbhus. Ligger just i sundet mellan Kyrkviken och själva Glafsfjorden. Midsommarbröllop i stan. Ridklubben och musikkåren i kortege. Herrskapsekipage och hundkärror. Erik och Anna i Dahlgrens sorglustiga sångspel Värmlänningarna ska få varann i år igen. Den glade löparnisse spelar en viktig roll här. Under allén av silverbilar drar folket ut till friluftsscenen på Vixholmen omgiven av Kyrkvikens vatten och med bygden runt om som kuliss.
tunet utanför storstugan reser folkdanslaget Jössehäringarna Majstången. Och så lever hela fornminnesgården Sågudden upp för en kväll och en natt. Det spelas och dansas, berättas historier i stugorna och på scenen. Man tittar på smeder och väverskor och krukmakare och man äter värmlandskörv. Och på bryggor och banor och logar runt om fortsätter dansen till ljusan dag. I glassfjordens mitt ligger ön Skagen och ruvar som ett lejon med huvudet mot stränderna i väster. Och den bergiga gässan minner gravrösen om seglatser för 3000 år sedan, och här nedanför är det även idag en skyddad hamn. Arvika segelsällskap rår om hela ön och har här ett välutrustat klubbhus. Hit bjuder man gärna grannklubbarna i Säffle och Åmål till regattor. Starten går från sjömärket ute på lejonets svans, eller rumpa som det heter här. Idag blir det en loj söndagssegling, men vana seglare kan berätta att när vinden kastar sig ner från höjderna och virvlar om är en segling här lika äventyrlig som i skärgården. Båtarnas utspända ballonger påminner om vikingadrakarnas råsegel. Det finns en berättelse som dessa seglare gärna håller vid liv, att det på dessa vatten en gång dragit fram en riktig vikingaflotta. Och Håkonssagan vet också att förtälja att en junker Knut drog upp här med 13 fartyg år 1227 för att bekämpa kung Håkon på norska sjön Mjösen. När flottan kom till Sunvik drogs båtarna på vikingars vis på rullar till sjön Ränken och så vidare hela det sjösystem nordväst över som i våra dagar blivit till den kanotled som kallas Solstrimman. Här passerar seglarna Ingestrand, stadens nya friluftsbad och trestjärniga campingplats. Sandstranden och gräsplanen ligger sommarrestaurangen på berget. Och här finns det förstås också en kiosk där Leif kan köpa sig en läskande glaciärglass. Lagom bit bort ligger campingområdet med egna bryggor och båtar till uthyrning. Här träffas ibland kanotister från hela Norden till nappatag på glassfjorden. Leif tycker om att kila omkring här och se på bilarnas nationalitetsskyltar, och han påstår sig ha sett nästan alla. Han tycker också att det är intressant att se de olika modellerna på tältet. Där finns de små sportiga och de stora med förstugor som man kan få in hela bilar i, och det är god plats åt dem alla. Upp i backen finns det tvättrum både för folk och bilar och kläder. Och på anslagstavlan kan man få tips om utflyktsställen. Så har missionsförsamlingen sitt sommarhem Björknäs inte långt härifrån. Med servering och miniatyrgolfbana. Och hit välkomnas till lördagssamkväm och andra sammankomster under hela sommaren. Vandrarhem ligger vid Gatugärdsgiveri, som är en hemtrevlig uteservering på landsvägsinfarten från Karlstad. Hit kan man gå och trösta sig
efter matcherna på Viksvallen när bollklubben LRF fått stryk av Fiskevik. Gamla idrottsplatsen intill har en ärorikare historia, men detta är också samlingsplatsen för andra idrottsarrangemang, till exempel skidtävlingar och orienteringar som samlar stor publik. Men det är travsporten som är mest anrik i våra bygder. År 1882 bildades nämligen i Arvika Värmlands travarsällskap, som är Sveriges äldsta. Dess ändamål var att uppmuntra till avel av raska och uthålliga hästar, och det kunde sannoliken behövas i dessa bygder med de långa avstånden. I föreningsmärket löper en häst som är förspänd en kappsläde, och det erinrar om att tävlingarna från början hölls på Kyrkvikens is. Kanske det också är intresset för hästar och totospel som gett oss den stegrande silverhästen i det vackra blå stadsvapnet. I Falleberget följer publiken med sakkunskap i eleganta hoppen av efterträdarna till vår Europamästare Tore Edman. Och man ställer sig gärna på skidorna själv i denna lockande vinterterräng. I Racksta har slalomklubben sin backe med raststuga och lift. Och för den som föredrar det finns terrängspår kring klubbstugor där det bjuds gratis på kaffe om söndagarna. Anslagstavlan inbjuder också till upptäcktsfärder runt om i bygderna. Nedom Brunskogs kyrka framförs om somrarna fröningsspel på hembygdsgården. Där gluttar skogsråa fram och där ljuger sotar blixt. Och himlen ligger klar över viken där 10 vita frökenhattar plötsligt sticker fram ur vassen. Och mitt i flocken hittar fröning självaste Alice. På ett näs i Gunnern norr om Arvika finns en levande kombination av djurpark, ateljé och konstutställning dit allmänheten har tillträde vissa tider. Det är skulptören och djurtecknaren Arvid Knöppel som här har funnit en fristad åt sig och sina djur. Den konstintresserade bör också ta sig en närmare titt på kyrkan mitt i stan, ritad av Ivar Tengbom och färdigbyggd till stadens invigning 1911. Portalreliefen Adams skapelse har huggits av bildhuggaren Christian Eriksson, som själv blev portalfiguren till vår bygds konstnärliga verksamhet. Hans hem och ateljé Oppstuhage är nu museum med en stor samling repliker av hans verk. Porträttbysten här av smeden och vännen Peter på Myra erinrar om Christian Erikssons stora intresse för hembygdens hantverk, som genom hans inflytande i flera fall kom att förädlas till konsthantverk. I Peter på Myras gamla smedja står nu om somrarna hans sonson Åke Myrsmeden och översätter Christians son Liss Erikssons figurer i gips till det motsträviga järnet. Stilarna förnyas, men konstskapandet kräver nu som förr av sina män envetenhet och känsligt handlag. Och så lever bygdens konstnärliga traditioner vidare. Innan fadern Ragnar Myrsmeden reste till Stockholm och blev berömd stod han här och smidde möbelbeslag åt en ung kvinna som sedan blev hans hustru. Hon var underligt nog snickarlärling i verkstaden bakom Skogsåsen. Verkstaden var bröderna Erikssons snickarverkstad i Tasrud, och bröderna Eriksson var Christians bröder Olof och Elis, Gustav och Karl, och härifrån stammar inte bara åtskilliga bygdens bästa snickaralster utan också många av dess roligaste historier. Här kunde det ibland vara uppemot 15 personer sysselsatta, men nu driver Karls son Kurt Eriksson verkstaden ensam i bästa hantverkstradition. Möblerna säljer han direkt till kunderna eller genom sin kusin Stina Nilsson i Taslutsboden där Leif köpte sin lergök. Konsthantverkarnas egen intresseförening är stans äldsta affär för deras alster, och här har sålts till exempel de flesta Maja Fiestas välkända träsnitt som hon ofta blev inspirerad till av blommorna kring sommarvillan i Västrasund. 88 år gammal besökte hon sin sista sommar detta kära ställe som har sitt namn Rösheim av den ovanligt stora anhopningen här av 8 gravrösen från tidig järnålder. Värmlands nordligast belägna hällkista vittnar om bebyggelse redan för 6000 år sedan alldeles intill. Detta och annat ur denna dalgångshistoria var ofta med i rektor Valdemar Dahlgrens föreläsningar. Få har som han slagit vakt om vår hembygdskänsla
och hans bestående gåva till bygden är Ingesunds folkhögskola där en bronsbyst vittnar om hans gärning. Ur de spelmanskurser som hölls på folkhögskolan utvecklade han den i sitt slag unika folkliga musikskolan som blivit en erkänd läroanstalt för musikpedagoger. Skolan har också kommit att betyda mycket för bygdens musikaliska traditioner som här även tagit sig uttryck i tillverkning av de välkända musikinstrumenten från Östlind och Almqvist. Fabrikationen startade 1888 med orglar och utökades 10 år senare med pianon och även flyglar. ...1920 bildades genom sammanslagning av flera mindre fabriker i landet Förenade Piano, som numera är koncentrerad helt hit till Arvika, där företaget sysselsätter cirka 200 personer. Dessutom finns en egen försäljningsorganisation utbyggd över hela landet. Produktion av 2700 instrument ger en årsomsättning av cirka 10 miljoner kronor. Leif har nyss börjat skolan och har svårt att vänja sig vid bestämda tider efter sommarens fria prövande. Men är man sent ute och behöver ta genvägar så ska man väl ändå inte hoppa rakt i armarna på själva skolchefen. Med den glimten i ögat har rektor Ness tuktat både generationer Arvika-barn och motståndarna till det skolbyggnadsprogram som han drivit i sin omfattande kommunala verksamhet och som givit staden moderna skolbyggnader. Idag hade jag tänkt att vi skulle tala lite om vad vi lever av här i Arvika. Ni har säkert varit uppe i utsiktstornet på Storkarlsberget någon gång och tittat er omkring. Och det allra mesta ni har sett då, det är skog. Förr i världen var skogen inte så mycket värd, men nu, sen vi har lärt oss att göra papper av virket, är den vår största naturrikedom. Mycket folk i vår bygd lever av att sälja skog och arbeta i skogen med att hugga och köra virke, som sen transporteras med stora lastbilar till pappersmassefabrikerna. Ni vet nog att det finns en stor massafabrik i Östersfors som numera hör till stan. Ska vi tippa lite på den? Det som nu är Östersfors bruk med 400 anställda och en årsproduktion av 50 000 ton sulfitmassa grundades 1872 som massasliperi. Bruket tillhör sedan 1918 Billeruds aktiebolag och tillverkar blekt pappersmassa och dissolvingmassa som är råvara för rayonull och cellofan. Det omfattande forskningsarbete som bolaget bedriver i sina laboratorier har här i Östersfors kompletterats med försök i driftsmässig skala vid en fullständig experimentfabrik med en kapacitet av 10-15 ton per dygn. Massaveden barkas och hugges till flis som kokas med syra till en massa som renas och blekes i flera omgångar innan den ledes in i de 75 meter långa torkmaskinerna. Den är till slut som hård papp, skärs och klipps till ark som buntas i balar på 200 kilo. Dessa utlastas per järnväg eller pråmtransport till Vänern och Göteborg, det mesta för export till västeuropeiska länder. Fabrikören Per Andersson kom att betyda mycket för sin stad, mest som grundare av den största industri, Arvikaverken, som nu sysselsätter 1000 personer. Per Andersson flyttade som ung smed in från Gunnarskog och startade verksamheten i mycket blygsam skala 1889. Men sedan den första slottermaskinen Hercules kom till 3 år senare har det härifrån gått ut 400 000 slottermaskiner över hela jordklotet. De flesta slags lantbruksmaskiner har tillverkats här och gjuteriets, liksom maskinverkstadens kapacitet, har dessutom räckt till för åtskillig legotillverkning av halvfabrikat för andra industrier, numera mest för moderbolaget Volvo. Fingrar smides och räfspinnar valsas. Knivstål räfflas i moderna fräsmaskiner. En och en halv miljon slottermaskins knivblad som blivit Arvikaverkens fabriksmärke tillverkas här per år. De högfrekvenshärdas i denna automatmaskin.
För övrigt är årsproduktionen 8000 traktorskotterapparater, 650 självgående skördetröskor och 2700 sådana här slaghackor. Arvika har också Sveriges enda piptobaksfabrik med anor från 1845. Det är Svenska Tobaksbolagets moderna anläggning som tillverkar 1400 ton piptobak om året. Det är nära 9/10 av all piptobak som säljs här i landet. Råtobaken som kommer från Amerika, Sydafrika och Grekland blandas och skäres i fina strimlor för att så småningom vägas av flinka flickor. Det är väl sörjt för rökpauser och fritidssysselsättningar för de 175 anställda. Moderna helautomatiska förpackningsmaskiner hinner med nära ett paket i sekunden och vartannat paket piptobak som säljs i landet är Greve Hamiltons blandning. Thermiaverken startades 1923 också av Per Andersson och har som huvudtillverkning varmvattenberedare. Disponent Kotte visar här i modell att det specifika för en termiaberedare är en kopparfodrad behållare. En produktion av 15 000 varmvattenbehållare per år gör termiaverken till den största inom sitt gebit i landet och man ger arbete åt 250 anställda. En villapanna med inbyggd varmvattenberedare och för två olika bränslen tillverkas också. Från värme till kyla. Kyl- och frysskåp är nämligen produktionen hos det senaste tillskottet bland industrierna i Arvika, Industri Viko Aktiebolag, som redan sysselsätter 95 man i en årlig produktion av 8000 enheter. Denna vakuumformmaskin trollar hokus pokus fram skåpinreden ur plastark. Och den får demonstrera den rationella tillverkningen. Företaget har redan växt ur sina lokaler och börjat bygga nya på industriområdet vid Vik. Och här monteras insatsen i kombinationsskåpet på rullbandet. Överhuvudtaget byggs det mycket i stan just nu. Inne hos borgmästaren fördjupar man sig i funderingar kring en modell av gatuområdet där landstinget ska bygga en central verkstadsskola för 7 miljoner. Det är stadsarkitekt Gärming, borgmästare Bergius och drätselkammarens ordförande Lutman. Så planeras för det nya och de gamla kåkarna har tjänat ut. Av sanatoriet har blivit centrallasarett och här byggs en ny kirurgisk klinik. Så ändrar staden ansikte, men en gång om året ser allting ut som förr. På Arvika-maten. Och när Leif kryssar in i vimlet ser det ut som om hela Jösse härad och lite till hade samlats på torget. Vi träffs på maten, heter det just.
Han harska gassen, ta vägen nu då. Och lergöken har han mött. Du får lite förvillet tanta nu då. Så det går bort i stalla på något vis. Va? Det blir inte lätt i denna röra. Nej, nu får ni röja iväg, pojker. Men håller skolan nu då? Ja, ja, dessa flickorna. Hej på maten, säger du, och så drar ni iväg med dem. Men håller skolan med Leif nu då? Ja, han sitter på taket, han. Äntligen. Arvika maten och med en äkta Arvika lergök kan det hända vad som helst.